Krönika, TV4 krossar hjärtan istället för att skapa kärlek, det är plågsamt att titta på. Är övernattningsdejterna i Bonde söker fru verkligen så bra i praktiken som på pappret? Hents Angelica Hedlund är skeptisk. För oss tittare blir det plågsamt att se när hjärtan krossas. Nytt för den här säsongen av Bonde söker fru är att bönderna får åka på övernattningsdejter. I teorin är det en god idé eftersom det lätt blir lite för mycket kompishäng på gårdarna. Men i praktiken blir det bara fel, för alla parter. För oss tittare blir det plågsamt att se när hjärtan krossas samtidigt som det avslöjar en hel del om vem bonden är mest intresserad av. För oss tittare blir det plågsamt att se när hjärtan krossas samtidigt som det avslöjar en hel del om vem bonden är mest intresserad av. För bönderna blev det också besvärligt eftersom de behöver ta beslutet. Man hamnar automatiskt i en ganska jobbig situation, som Isak sätter ord på. Med den stämningen som det var när jag lämnade så känns det ju rätt svårt att komma hem. Det var verkligen inte roligt, det märks ju att det är mycket känslor, säger han i programmet. Men framförallt är det ju de brevskrivarna, som inte blir valda, som det är mest synd om. Här känner jag att produktionen måste ta ett större ansvar. Att Linnea och Sara ser det som att deras pojkvän åker iväg och är otrogen för en natt är något som produktionen hade kunnat förhindra. Hade man bara gett dem bättre stöd och förberedelse inför övernattningsdejten hade de nog inte suttit där och triggat igång varandra och tagit ut sin ilska på Isak, som egentligen bara gjort som han blivit tillsagd. Hade Linnea fått mer stöd hade hon kanske inte ens behövt hoppa av programmet. Men eftersom hon inte fick någon klarhet eller stöd så är det ju inte konstigt att hennes hjärnspöken började sätta igång till den grad att hon tappade känslorna till slut. Produktionen borde ha agerat mer och förberett deltagarna på att sådant här kan hända. Men det är också det där som är det läskiga med kärlek i ett dejtingstadie. Allt är så skört så pass tidigt in i en relation, att minsta lilla dåliga tanke kan göra att man tappar alla känslor. Jag tror inte att produktionen hade det i åtanke tyvärr. Så, summan och kardemumman, produktionen borde ha agerat mer och förberett deltagarna på att sådant här kan hända. Man måste arbeta i förebyggande syfte med det psykiska i sådana här lägen.